Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, nandito ako sa doktor dahil itong aking left-handed na malaking tudlo. Masakit, hindi siya matupi. 3 weeks na ito. Nandito matupi siya. So ayan, nagpatingin ako sa doktor. Kaya ang tawag daw nito ay trigger finger. So, yan ang option niya, ang solusyon ay bibigyan ako ng cortisone injection para 1 week mawawala na siya. So, ito yan guys, ang aking sakit. Ayan. Trigger finger. Yan ang kung bakit sumasakit siya. So, ayun na nga, nawala na yung sakit sa aking likod. Jag filmar mina fingrar. Jag bloggar. Jag vill bara berätta vad som är bra på fingrar, vad som är lösningen. Jo, min läkare, min doktor ko nandito na. So, yan. Okay, vi fortsätter. Så jag ska få idag kortison. Nej, tyvärr. Om en vecka får vi komma tillbaka. Jag ska göra en ring till dig. Ja, just det. Så kan du ha men den. du måste jag bara om nästa vecka. Det passar på min ledighet. Ja, jag kan kolla om... Ja, för det är, jag tänkte, den enda tiden vi hade hos doktor var klockan 3. Klockan 3. På vilken dag? Tisdag. Och vilken datum är det? Den 19. Oj, nästa vecka är det här. Jag jobbar den dagen. För denna helgen är det, jag jobbar förra helgen. Så man måste ha ledigt måndag, tisdag. Så onsdag, torsdag är min ledighet. Men alltså, det här är inte akut. Den här ringen kommer hjälpa dig att inte få så där mycket smärta. Sen kan man vänta lite. Det kan till och med hjälpa. Okay. Så det är inte så jätteakut. Men jag förstår att det är jobbigt när du använder din hand. Men du kan ha ringen hela annars tiden. Jag kan be halva dagen jobba på den dagen om det är klockan 3. Annars kan jag kolla andra tider. Ja. Vad är det på veckorna den dagen? Är det vecka 42, 43? Annars så har vi en till. Så vecka efter på den, onsdag, torsdag är jag ledig. Jag har tyvärr ingen annan. Okej, men jag tog den, men jag jobbar bara halva dagen. Ta den, det blir bra. Ja, för jag vill inte vänta så länge. Jag som person att jag måste åtgärda alla bekymmer på min kropp. Det här är inget farligt, för du vet. Jag vet, men det är besvärligt. Jag vill ha bara som normalt. Ja, jag förstår det. Inte. Ja. Du vet min ryggen, jag har kämpat 2 år på den innan det kommer bli bra. Det är den. Jag ska bara begära att min arbetsgivare att jobba halva dagen på den dagen. Ja, men jag har 1 timme, ungefär 1,5 timmar kommer fram till stan från landet. Ja, exakt, det tar lång tid. Det tar lång tid på det. Och det är så långt. Är det verkligen som mamma? Är det den här som du ska ge till mig? Ja, du ska få en ring. Ayan. So, ayan guys, bibigyan daw ako nito, pupormahin niya. Ilagay mo na for temporary bago ako magkaroon ng cortisone sprota. So. Har du en blogg? Ja, jag bloggar. Jag är monetized nu så jag känner lite. Wow. Jag får pengarna från den här blogg. Får du pengar? Ja, wow. Jag får lön på den. Wow, kul! Jag hade varit nästan 2 år. Wow. Har du många följare då? Ja, jag har nog 5 000. Wow, fint! Vad roligt! Så den här kommer komma som en ring? Okay, so yan guys ang ibibigay nila sa akin habang next week ay ako'y magpa-injection ng cortisone dahil itong 2 minute ang masakit. So, tingnan natin
Ayan. So, pupormahin niya yan. So, for temporary, gagawin niya ako. Så jag har alltid haft premiär. Den jag har filmat nu, jag ska göra som premiären. Så idag har jag Men det är premiär. bra, för då kanske du lär andra människor Ja, jag har... om de här problemen. För Ja, ganska det är vanligt den. problem. Ja. Så det är Så ingenting det är som den. är alltså, Det är den jag ovanligt. säger till att jag ska förklara och beskriva till dem att man ska ha en sån problem, det är inte så farligt. Nej, exakt. Nej. Det är bra. Mm. För det är väldigt vanligt. Också den ser ju så den. Oh. So yan guys ay ang ating mga sakit-sakit sa daliri natin kung hindi siya magalaw, hindi gaano daw danger yan. Okay lang, medyo walang hindi makakamatay, kundi meron siyang gamot na kung hindi injection na cortisone, ito ibibigay niya ang temporary, good for 6 weeks kung magkakaroon ka ng ring sa kamay mo, sa daliri mo. Ayan. Så vad gör du? Varför du kokar med en panna? Jag måste smälta materialet. Är det den här? Eller något annat? Nej, jag ska smälta den här nu, så jag ska forma den till ditt finger. Aha, kan you Telma? Ayan guys, ang gagawin niya, ito daw ay lulutuin niya na magiging ano siya, dahil yan ang ibibigay niya sa akin sa daliri ko na magiging ma-form. Ja, interessant, eller hur? Det blir ju det första gången. Ja, såklart. Ayun na, nagkulo na siya guys. Yan ay tutunawin. Ayan. Tapos, ipo-form niya para ilagay sa daliri ko. Di ba? Interessant. Matuto na kayo guys ha. So, this is for, it's not too danger while you have a pain in your finger. So, there is another way on how to solve it. So, ayun na guys. So, natutunaw na. Yeah. Guys, ayan, may binigay na akong idea sa inyo na once sumasakit yung mga daliri ninyo, huwag kayong mag-alala dahil yan ay talagang magkakaroon daw tayo yan. Pero, hindi yan siya danger, kundi talagang may gamot siya na paraan. Kung gusto mo mawala agad, cortisone injection. Pero kung gusto mo ng 6 weeks na parang may ring na ilagay sa daliri mo, pwede. Är det okej? Lägga ner den så länge. Baba. Kala mo ba? Ayan, kita. Ayan guys, nandito na yung aking daliri. Lagi ko daw itong gagamitin hanggat kahit saan, all the time. Kaya yun. So, ito ay babalik ako next week. Dawa ng meron akong injection. So, ayan. So, andito yung isa kong kaibigan na nagtatrabaho dito. Siya ay si Loida. Ay, Carla. Perla. Ayan. Ayan guys, si Perla. Say hi. Dito siya nag-work sa hospital na ito. Social, di ba? O, tingnan mo. Mga tao dito, mga nasa hospital, kahit saan lang. O. Ayan. Mababait to siya guys. Yeah. Meet my friend here. Okay guys, thank you so much for watching, and mega shout out sa aking mga YouTuber, members, exclusive VIP, sa aking mga collab ka-team. Shout out sa inyo. See you next time sa aking next vlog. Bye! Hello, welcome to my YouTube channel. Guys, andito ako sa doktor. Ay, injection na ito. Kaya titingnan natin kung ano ang result. Ang sakit. Grabe. Ito hindi magalaw. Tingnan nyo, hindi siya matupi. I-compare mo siya dito sa isa. Ayan. Ito, matupi siya. Tingnan nyo, matupi siya. Ito hindi. Oh. Sarado siya. Ngayon, injection lang siya ng cortisone. Ang sakit. Grabe. Kaya titingnan natin. Kaya half day lang ako sa trabaho ngayon. Ayan o. Dito ang sakit. Tingnan natin guys. Grabe ang sakit guys. Hindi mo mapansin. Mamaya nagpa lang ng dagom ang doktor. Injection na naman ako. Ayan o. Hindi siya matupi guys. Ang sakit. Hindi siya matupi.
Papakita ko sa inyo ha. Ano. Libre lang kasi dito ang doktor, kaya kung anong mararamdaman mo, pwede kang pumunta agad-agad. Huwag nang magantay sa malala pa, kaya diretso ka na agad sa doktor, dahil pag di kayo makabook, bigyan ka ng time. Punta na lang kasi dito, kaya malaki ang tax namin. Kaya libre kami sa hospitality, mga medicine, mga doktor, at saka sa school, kaya walang bayad ang mag-aaral dito. Kaya kung sino yung masipag-aral ng mag-aaral, kaya ito, pangilan ko na itong balik-balik sa doktor dahil na libre, kaya puntahan ko na talaga kung anong nararamdaman ko. So ayan, magantay na lang tayo sa doktor, darating na siya, nagkuha lang siya ng karayo. Dinidiin niya, nilagyan niya ng sign, guys, dahil dito daw, dito ito turok yung may bulken, yan dito turok yung karayong. So, yan. So guys, andyan yung karayong. Nandito yung aking kamay. They are on. Dito, tingnan nyo, nakita na. Ang bilis. Napakagaling ng doktor. Ayan. Oh. Ikaw meron rase. Men, kayo si tapas, paspuran dito.